Kul med punk! Eller hur? Vi måste jag tänka årtal här igen. Någon gång på 1900-talet så skrev jag en bitter låt. Men det var så jävla mycket elände ute i världen. Nu är det ju inte riktigt så längre. Så den kanske är inaktuell. Men den handlar om att skita i och lyssna på nyheterna och sätta på en rockplatta istället. Och lyssna på musik. Den kan rädda vilken dag som helst. Det heter Turn Off The News. We'll be right back.
sorry, we're all out of goodness today.